Mitt namn är Daniel Svärd och jag har glädjen att sitta idag tillsammans med Thomas Gustafsson. Nu börjar kvällen nalkas. Jajamän. Och vi är väl uppvärmda. Vi har pratat om ett fantastiskt idrottsliv och några av komponenterna som det har fått med sig är ju motivation, grit, flow. Det är så många fina begrepp som alla verkligen träder fram och liksom nästan materialiseras i en idrottskarriär som din med 3 OS-guld och 2 slagna världsrekord. Motivation, vad betyder det för dig, det ordet? För det är ju individuellt, och frågar man liksom en minigolfspelare så är det en sak, och frågar man en trädgårdsmästare är en sak. Du som gammal elitidrottare, vad är motivation? Ja, det är, alltså motivation är ju ett begrepp som det diskuteras ju ibland, och jag kan ju känna att det finns ju liksom, du har ju den här inre motivationen och du har liksom yttre. Behöver vi kanske inte liksom dissekera det så, men om man tittar främst på det inre drivet så tänker jag så här att ja, men det handlar väl väldigt mycket om någon slags ärligt engagemang. Att det här vill jag göra och att liksom ta de stegen som behövs för att göra det som du har tänkt dig. Det är väl det, för mig är väl det motivation helt enkelt. Och tror du att är det någonting man är, liksom är född med i en högre utsträckning än andra vissa, eller är det någonting man kan odla upp? Alltså det är en svår fråga. Jag kan inte svara på det. Men jag tänker så här att människor har ju ofta frågat mig, när upptäckte du din talang? Ja, talang tänker jag. Vadå talang? Jag har inte känt mig speciellt talangfull som skridskoåkare eller talangfull som idrottsman. Utan det har ju varit ett intresse. Det har ju varit liksom att jag någonstans har börjat med det här. Jag var hyfsat bra. Det växte fram ganska snabbt att jag inte bara var hyfsat bra, utan jag var relativt väldigt bra på det. Och sen har jag varit extremt intresserad av att utveckla det här. Och det är väl en del av motivationen, att man liksom, det handlar inte bara om att det kommer, utan att man jobbar för det. Och där hitta liksom sin passion. Man brukar säga att om man hittar det man älskar att göra, så behöver man inte arbeta en dag till i sitt liv. Hur hittar man fram till det? För mig, som exempelvis då skridskor, det är en ganska udda grej. Hade du varit född i Paraguay så hade du aldrig testat skridskor. Vad hade varit din passion då? Vad hade gnistan varit då i livet? Men jag tror, alltså det kan ju låta lite fekt då, men jag tror inte att det är skridskor som är min grej i livet egentligen. Jag tror nog att jag skulle nog hellre säga så här, att hade jag lagt intresset runt fotografi, eller fotografering, så hade jag nog hellre utvecklat det. För det känns mer ärligt någonstans. Eller skriva. Men det har jag aldrig utvecklat. Nej. Jag tycker att det är fantastiskt kul med bilder. Jag tycker att det är fantastiskt kul. Och jag blir lite avundsjuk. Man ser en del fotografer. De är helt fenomenala. Och då kan jag känna så här, ja, men jag är supernybörjaren. Men jag har alltid haft tron att jag skulle kunna ha. Och det är ju tråkigt att känna så. Men jag menar, om vi nu tar de här områdena som... Om man har någonting som man skulle kunna. Ja visst, ja men det. Och det är ju inte för sent. Din fru, hon är läkare. Hon är doktorerad. High achiever. 4 VM-guld och 1 OS-guld. OS-brons i curling. Dina barn med konst... åkning och slalom och så här. Är det genetiskt på något sätt, tror du, liksom den här grit? Eller är det kulturen i en familj av VM-guld och OS-guld som odlar fram liksom den här extra passionen hos barnen? Ja, men det kan ju också vara så att referensen blir fel, va? Man tror att referensen för att lyckas, det är att lägga en guldmedalj i prisskåpet. Och då tycker jag att de har missat en del av glädjen med idrotten. Det är ett resultat av att ha haft kul. Men det har också varit ett resultat av att det har varit ganska mödosamt. Kul och mödosamt. Dock ej hela tiden. Nej. Ibland lätt.
ibland tråkig. Alltså det är svårt att mejsla ut den där vägen. Ja. Men att ständigt ha ett engagemang runt någonting som man tror på. Mm. Det är väl det viktiga. Och du har haft förmånen att stimulera och engagera medarbetare i företag. Ledare i företag. Mm. Hjälpa dem att sätta mål. Ja. Sätta längre mål. Sätta längre visioner än kvartalet. Och relatera det till de här cyklerna i idrotten med OS för fjärde år och sådär. Och att bygga upp sin karriär. Berätta lite mer om. Ja, men alltså det har väl varit mer kanske att vi säger så här, om du hade frågat mig för 15 år sedan, det är klart, då jag skulle ju kunna säga så här, ja men det är väl ungefär samma story som man har. Jag har en bild som jag tycker hela tiden kommer tillbaks. Och det är ju liksom någon slags framtidsbild. Mm. Man skulle kunna säga vision eller i mitt fall då, om jag skulle prata om idrotten, pojkdröm. Mm. Den finns här borta. Och sen har du en stapel här, eller några staplar, som handlar om kvalitetsnivåerna som krävs för att nå till den där drömmen. Ja. Och sen har du ett nuläge. Mm. Och sen har du en vardag däremellan. Mm. Och då är frågan, vad innehåller den där vardagen? Och då är det klart att den bilden, den gällde för 15 år sedan. Men den gäller även idag. Det är bara att jag har en mycket större förståelse för innehållet. Så att, jag menar, mål kan alla sätta. Det är inga problem. Det är väl bara att säga vad man vill göra. Men sen ska du kanske skapa en plan för att nå dit. Det kan ju låta tråkigt då. En del behöver ju liksom inte fundera på det här. De drivs framåt. De gör saker och det bara händer. Mm. Men för många kanske man behöver kanske fundera på. Men vad är det jag vill för någonting? Jag vill det här. Men vad behöver jag göra för att ta mig dit? Och då behöver man någon form mer eller mindre strukturerad plan. Då är det ju många som faller bort. Oj, ska man göra det också? Och sen krävs det ett utförande. Det krävs att man gör någonting. Nej, men lite så va. Och du kanske behöver ha avstämningar däremellan. Alltså, är det ett företag så är det klart att det krävs ju väl ganska många avstämningar ändå. Mm. Du har en säljkår som presterar på ett visst sätt. Och det är klart att, jag menar, några gör det bra och några gör det mindre bra. Det behöver ju liksom, man behöver ju stimulera de här människorna som ledare. Ja. Men vad jag skulle komma till egentligen, det jag pratar om när jag är ute, det är egentligen inte att ni måste sätta högre mål, ni måste sätta mer långsiktiga mål, man måste ingenting. Mm. Men däremot så tänker jag så här, och det fick jag faktiskt, det här begreppet, det lärde jag mig av Kjell Grede, regissören. Mm. För han pratade om, när jag lyssnade på honom för många år sedan, han pratade om att befinna sig i situation. Mm. Och han pratade om ledarskap från teatern och filmens värld. Mm. Han var väldigt tydlig. Att befinna sig i situation. Och det där gillar jag någonstans. Vad betyder det? Ja, för mig, jag vet inte vad han la för betydelse det. Men för mig betyder det att jag står här och jag har det här framför mig. Ja. Och det kan vara en middag med vänner till helgen. Det kan vara att jag ska in på ett säljmöte. Mm. Det kan vara att jag ska träffa min chef och löneförhandla. Mm. Det kan vara liksom någonstans, jag befinner mig i ett sammanhang och jag befinner mig i en situation. Mm. Och jag svettas för att jag befinner mig i den här situationen eller för att jag är väldigt nervös. Mm. Eller jag känner mig väldigt taggad. Eller jag känner, man har ett förhållningssätt till det man ska göra. Mm. Det är det jag pratar om väldigt, väldigt mycket. Och vad tror du att näringslivet kan lära av idrottsvärlden? Ja, frågan är om man inte kan lära åt båda hållen, naturligtvis. Därför att det finns ju vice versa. Ja, det finns ju oerhört många skickliga ledare ute i näringslivet. Mm. Och det finns oerhört många skickliga ledare inom idrotten. Mm. Det finns väldigt många duktiga människor som gör saker i näringslivet. Det finns väldigt många duktiga idrottsmän som presterar saker inom idrotten. Skillnaden är att i näringslivet så syns inte de enskilda medarbetarna lika tydligt. Där syns ledaren ännu mer. Så kanske det kan vara. Så kanske det kan vara. Vad tror du att de kan lära av varandra? Alltså om man tittar på idrotten, nu är det olika i olika ledarstilar naturligtvis då, men jag, alltså man som enskild individ uppskattar man ju olika saker. Någon vill ha en klapp på axeln en gång varje eftermiddag, någon vill ha en klapp på axeln varje månad. Alltså någonstans känna att det här är olika individer och kanske beroende på vad man har för ledarstil leda dem framåt på olika sätt. Mm. Är man coach kanske man ställer frågor.
Eller så ger man order. Alltså det är ju väldigt olika hur man hanterar människor. Men förståelsen för förståelsen för hur man ska få människor att vilja göra det de är bra på. Mm. Och förstå att människor kanske har ups and downs också. För i att man inte är en maskin som presterar på 100% hela tiden. Det är tydliga, det är långsiktiga mål som människor kan relatera till. Mm. När SOK sätter liksom att guldmedaljer, OS 2022, då liksom vi kan relatera till det. Jag tänker kanske i en kommun och så här liksom. Mm. Att få alla dra åt samma håll. Att tillsammans verkligen att människor känner att de är en del av det här OS-laget och har tydliga mål. Ibland vet väl människor, om man inte ens vet var man ska någonstans, så är det svårt att segla dit liksom. Ja. Nej, men en kommun är ju svårt, för det har ju det här politiska käbblet, va. Ni vet, ena gången så är det det här som gäller och sen bryter man upp och det är det vi får ta del av hela tiden. Mm. Och så tappar man förtroendet för liksom, vägen framåt någonstans. Och det värsta som finns, det är ju liksom, jag håller på att cykla väldigt mycket. Mm. Och så har du någon politiker som själv pendlar till exempel. Ja, då tror de att deras erfarenhet är alena rådande någonstans. Och de har ingen aning om hur det funkar på cykelbanorna egentligen. Mm. Nu har du satt nya mål, du ska åka Vättern runt. Ja, jag har gjort det 8 gånger tidigare, men jag ska göra det tillsammans med ett lag. På en ny tid? Japp. Det är tydligt, det är konkret. Och du höll upp 10 år med motionen. Och sen så, efter elitkarriären, och sen så återstartade du med en svensk klassiker. Du fick en kickstart liksom hela din... Ja, men grejen var så här att jag det var 2009. Jag är född 1959, så 2009 fyllde jag 50 år. Ja. Jag var ganska dålig form 2008. Alltså jag kände någonstans att jag kan inte fortsätta. Jag vill inte fylla 50 och känna mig så här risig. Nej. Så att jag tänkte så här att någonting som aldrig hade betytt någonting tidigare överhuvudtaget, en svensk klassiker. Jag menar, vadå åka Vätternrundan? Vadå åka Vasaloppet? Vadå? Det klarar väl jag av. Det är inga problem. Ja. Men då tänkte jag så här att jag ska fylla min bästa present till mig själv. Mm. Om vi nu pratar motivation då. Mm. Min bästa present till mig själv när jag fyller 50 den 28 december 2009. Det är god form. Ja. Och då vart ju en klassiker ett medel för att nå det målet. Ja. Så att på det sättet så fick ju faktiskt en svensk klassiker en väldigt stor betydelse. Och det som har blivit kvar av en svensk klassiker nu snart 10 år senare, ja, det är Vätternrundan. Mm. Och jag körde ju då 2009. Och sen körde jag 2010, 2011, 2012 var jag sjuk och sen har jag kört resten. Mm. Och för varje år har jag åkt lite snabbare. Ja. Så förra året hade vi 7.59. Ja. Och vårt mål i år är 7.45. Ja. Så att det är lite häftigt. Och så kommer med i det här Team Skoda då, som är, det är enormt inspirerande. Och där är liksom att du blir äldre, så att egentligen borde tidsaxeln gå åt andra hållet. Ja, men jag är oerhört mycket bättre form nu än vad jag var för 10 år sedan. Ja. Hur tror du att vanliga människor liksom som vill implementera, som vill kickstarta sitt liv, ta någon som har diabetes exempelvis, som vill liksom bygga ett nytt jag AB. Vad kan du ge dem för råd? Ja, diabetes, vi tar någon som bara är i dålig form helt enkelt, som inte är nöjd med sig själv oavsett. Man måste ju utgå från utgångsläget. Alltså någonstans kan man kan ju drömma om någonting. Mm. Man kan ju, liksom, det klassiska är ju liksom att folk köper gymkort och så är gymmen fulla i januari, februari. Och vad jag förstår så är det så. Och det är, för mig känns det patetiskt någonstans. Mm. Man köper ett gymkort och så tror man att det ska förändra liksom ens liv. Nej, jag tror att det är någonting helt annat. Man måste bestämma sig på en annan nivå någonstans. Mm. Och hur når man den nivån då? Ja, men man måste liksom föra en dialog med sig själv. Man måste ju fundera igenom vad är det jag trivs med att göra. Mm. Men det är ju lätt att göra på kvällen. Man brukar säga, ja, men det här handlar om en kontinuerlig dialog. I natt hade jag 1000 drömmar och sen imorgon bitti var allting samma. Ja, men det är som att gå och lyssna på ett föredrag. Du känner dig jätteinspirerad när du lyssnar, så går du därifrån. Ja. Och då brukar jag säga, ja, men känner ni nu någon? Och det är ju miljoner av människor som har den upplevelsen kanske i Sverige. Jag tänker, hur kan vi nå tillbaka liksom till den här elitidrottare-mindsetet då? Att ta de där drömmarna och visionerna
och verkligen implementera dem till verklighet på en annan nivå. Ja, men jo, fast... för mig kan... exempelvis, jag har det som rutin. Jag går upp och så tränar jag. Det är som att borsta tänderna, så jag funderar inte ens på det. Nej. Och det är ju väldigt enkelt. Ja. Skulle jag tvinga mig själv att träna varje dag så tror jag inte att jag skulle klara nej, men, det. Nej, men för många år sedan då så... jag tränade för Vätternrundan. Och sen behövde jag träna mer. Och så visste inte jag vart ska jag få in det någonstans. Jag blev påbackad på Arlanda. Av en annan bil. Ja. Så jag behövde lämna in min bil på plåtverkstaden. Den skulle vara borta en vecka. Vill du ha hyrbil? Ja. Det är ju så oerhört lätt att säga så här. Ja, det ingår i försäkringen. Ja, nej, tänkte jag. Jag cyklar nu. Jag börjar cykla till jobbet. Ja. Ja. Och det var ju fantastiskt liksom. Och jag minns första dagen så var det riktigt dåligt väder. Ja. Och då får man inte backa där. Så att liksom någonstans lärde jag mig att tycka, och det här är ju, låter ju larvigt nästan. Vadå, du som håller på och cyklar så mycket? Ja, visst. Men det här var ännu en ny rutin liksom. Ja. Och jag tror att det är så oerhört lätt att man vet inte varför man gör det. För mig var det ju enkelt, för det var kopplat till cyklingen. Ja. Och då fick jag in den här träningen som jag saknade. Så jag kunde ju cykla 6 mil på morgonen. Bara för att liksom, det var fantastiskt skönt. Mm. Alltså någonstans, så man måste ju utgå från sin egen nivå. Det kan handla om att man börjar gå i trappor. Det kan handla om att man faktiskt bestämmer sig för att cykla till jobbet. Mm. Men idag är det omöjligt, tycker man. Därför att det och det och det ska ju hända på morgonen. Och hur sjutton ska jag få in det här i mitt schema? Mm. Ja, men det är klart, är det så man tänker, då kommer man ju aldrig få in det. Mm. Men om man tänker liksom ytterligare ett steg, så kanske man ser att ja, men på tisdagar och torsdagar så skulle jag kunna. Mm. Och, då, och när du väl börjar med det, så kanske du inser att ja, men det här kan jag göra varje dag. Mm. Just nu kan det ju vara så liksom att just nu funkar inte det. Nej, men alltså någonstans hitta den enkla rutinen, va? Mm. Så att det inte blir krångligt. Mm. För då är, och sen hitta med, naturligtvis, varför gör jag det här? Mm. Ja, jag gör det därför att jag ska åka på en resa eller jag ska vara med på en tävling. Det måste ju inte vara en tävling så. Men mm. liksom hitta någon, knyta an till någon, alltså att det här känns meningsfullt det man gör. En målbild. Ja, det kan ju vara, för min del handlar det väldigt mycket, jag tycker det är oerhört mäktigt att ta upp mina Vätternmedaljer. Mm. Och skramla dem lite grann så här, va. Ja. Det är för att det känns som att ja, men det här, jag är oerhört mycket bättre form nu än vad jag var för 10 år sedan. Ja. Klingelingeling. och varför är det så viktigt att vara i bra form? Nej, men jag tycker det är fantastiskt skönt. Ja. Alltså jag tycker det är oerhört skönt. Ja. Och att sätta upp ett mål, ja, och sen en handlingsplan till att ta sig till det målet. Mm. Och sen starta nu. Ja. Implementera, ja, handlingsplanen. Ja. Berätta, hur lyckas man med det här? Och är det någon mer komponent som behövs? Nej, jag tycker inte man behöver krångla till det. Jag tycker man bestämmer sig för det man ska göra. Och huvudkomponenten är meningsfullheten. Alltså man kan ju fundera så här då. Nu har jag kört Vätternrundan. Mm. Jag tror att jag ska köra en 10:e gång. Mm. Jag behöver inte köra 30 gånger. Jag behöver inte vara liksom 90 och sen, eller ja, hur många, jag är så dålig på huvudräkning nu. Liksom. Mm. Jag börjar för sent för att få ihop massor. Men det är inte det som är grejen. Jag har lovat mig själv, nej, inte igen, va. Men likförbaskat säger man ju där igen. Därför att någonstans så finns det en trivsamhet i det här, va. Ja. Nu har det gått snabbare för varje år. Nu är jag inne i tävlingsmod, va. Nu känns, ja, det nästan som att, nästan lite grann en press. Så, va? Ja. Samtidigt så är det ganska kul, va. Ja. Det är ganska kul. Och lite mer än ganska kul. Ja. Jäkligt kul, ja, är det, va. Men det är också ganska tufft. Ja. Och frågan är liksom så här, när man närmar sig 60. Måste det vara så här tufft? Ja. Är det mitt liv? För det är det människor tror någonstans. Ja, han måste ha tävlingen. Ja. Nej, jag tror att det är utmaningen. Jag är inte någon uthållighetsidrottare. Jag kör nog Vätternrundan nästa år. Jag tror det. Jag mm. kanske inte behöver köra snabbare än vad jag gjorde i år. Jag kanske kan ta en sista, liksom, en sista runda. Bara för att det är liksom fantastiskt skönt. Sen skulle jag vilja... En del av att hålla mig i form. Mm. Jag skulle ta de här fina klättringarna i Alperna. Mm. Det är inga tävlingar. Utan det är bara liksom
bara få klättra upp för Alpe d'Huez, ta Mount Ventoux, cykla i Stelviopasset, alla de här serpentinerna, känna liksom det här upp. Och det behöver inte handla om att jag ska göra på en viss tid, utan bara liksom få njuta av att göra de här grejerna. Vad unnar du dig annars i vardagen? Liksom? Ja, men det är just det. Det som jag säger nu, ja. Ja, men det är ju att unna mig. Nu är jag väldigt egoistisk och individualistisk när jag säger det, va. Men jag får unna mig att hålla mig i så bra form att jag grejer de här klättringarna. Mm. Det tycker jag, för mig är det att unna mig själv en fantastisk resa. Mm. Det liksom unna mig att liksom åka på badsemester, det finns inte, det lockar inte. Nej, det är... Vad vore drömsemestern för dig då? Vad vore liksom drömresmålet? Ja, det är Stelviopasset. Alltså, någonstans få göra de här grejerna. Det är drömmålet. Ja. Det behöver inte vara Stelviopasset. Men någon serpentin... Littar du ut någon sån här riktig serpentinväg och så ta den. Och människor... Ofta har man en tendens att när kniven är under strupen, då slutar man röka. Om man får en diagnos, så att säga. Och sådana saker. Man får en hjärtdiagnos. Mm. Du måste lägga om kosten. Ja. Då slutar man. Hur kan man motivera människor som lever ett behagfullt liv och liksom innan hjärtattacken kommer? Mm. Det vore så mycket bättre att tända igång alla de här välmående villaförorterna. Ja. Hur kan man tända igång människor där vid grillen? Liksom? Att dela passioner som dig? Men då blir ju liksom Alpe d'Huez och Stelviopasset, de här, det blir ju fel målbilder. Mm, men jag tänker att tända igång deras motion. Ja, eller så är det inte det, va? Det beror lite grann på, alltså, någonstans måste man hitta, man måste hitta någon form av rimlighet ändå i det man strävar efter. Jag tänker hela folkhälsan liksom är på väg åt helt fel håll. Diabetestalen ökar, cancertalen ökar, fetman ökar, stillasittandet ökar. Här går verkligen parametrarna åt fel håll. Mm. Och du pratar om den individuella motivationen och inspirationen. Hur kan man ignite det? Ja, liksom? Precis. Jo, för det är ett individuellt ansvar. Jag har ju inte svar på den frågan. Jag tror att det gäller att hitta någon form av realistisk målsättning. Alltså, och det låter ju så tråkigt att man ska behöva prata om målsättning, för då tror folk att det handlar om idrottsprestationer när jag pratar om det. Ja. Utan det är ju de här grejerna, att cykla istället för att åka bil, att gå i trappor istället för att ta hissen. Alltså, alla de här grejerna, de här små sakerna i tillvaron. Och för barn så kan det ju vara liksom att släcka iPaden och liksom strunta i YouTube en dag i veckan. Alltså någonstans få någonting annat. Det är en ganska svår nöt att knäcka, va? Som förälder då liksom. Dina föräldrar, det var en annan tid, ett annat liv. Mindre digitala saker, mindre medier. Nu som förälder, vad kan man göra tror du för att liksom tända igång gnistan till idrotten, passionen för idrotten och kärleken för att röra på sig? Ja, nu idrottar ju alla föräldrar, eller många föräldrar själva liksom, istället för att liksom, och så är de nöjda med det. Liksom, det blir det här egoistiska perspektivet då. Men det är klart, rör man sig som förälder så kanske man har förmåga att få barnen och någonstans hänga med på ett hörn. Mm. Så kan det väl vara. Det är en ganska komplex fråga hur man ska göra. Vi kan ju se liksom... Vi kan ju se till exempel inom Ergof då, som jag var delägare i. Mm. En av de största produkterna idag, det är ju liksom, skrivbordscyklar. Mm. Och det är ju fantastiskt. Mm. Och det är klart, då kan man ju säga så här, ja, vilken forskning är det som visar att det här är bra? Nej, men man rör sig. De som normalt sett inte rör sig överhuvudtaget, ja, men de kan röra sig liksom 5 timmar om dagen. Bara liksom röra sig har ju jättestor betydelse. Ja. Sen kanske det inte finns liksom de här tunga vetenskapliga studierna som finns en bok i Hjärnstark som visar att motion liksom har lika stark inverkan som psykofarmaka. Jajamän. Och att det är en enorm positiv injektion. Ja. Och på ett stort plan, på ett nationellt plan, när du då vinner OS-guldmedaljer, då inspirerar man ju liksom. Man ser en tillströmning till idrotter där Sverige lyckas i som nation. Ja. På det lilla individuella planet, du har hållit mycket föredrag. Mm.
Vad är det som du lär eller delar med dig för till organisationen och individer där? Ja, men jag tror, alltså, om vi ska titta på det individuella planet där, så hoppas ju jag någonstans att man kan ge människor, att man kan ge människor en kick att liksom övervinna, det kanske är fel att säga rädsla eller obehag eller tveksamhet att ta det där steget som man vet att man egentligen skulle vilja ta, men man kommer aldrig till skott. Mm. Och då tänker jag så här att, ja, ska de göra det, så gör det ganska nu direkt på en gång. Nej, men liksom, känner man liksom att, ja, men jag vill ju börja måla. Ja. Det kan ju vara så. Det finns ju många olika aktiviteter som man liksom skulle kunna dyka in i. Ja. Men som man liksom har tvekat. Ja, men gör det nu då. Mm. Om det är så att jag råkar inspirera, men gör det nu. Mm. Inte sen. Mm. För sen är det borta. Mm. Alltså inspiration och sånt, det är färskvara. Mm. Och det måste man ta på en gång liksom. Mm. Jag kände när jag började blogga här när jag kom med i Skoda Cycling Team. Och jag känner ju liksom att när jag börjar skriva, då kommer tankarna. Mm. Det är då liksom, perspektiven växer ju fram när jag sitter på cykeln. Mm. Sen kan ju de försvinna. Men när jag börjar skriva, då kommer det tillbaka. Liksom, det är som att det händer någonting. Ja. Mm. Bara att börja skriva. Liksom, fasen, oj, oj, oj. Mm. Och så kommer det fram gamla tankar. Ja, visst. Ja, men så var det då. Liksom. Mm. Och det är fantastiskt. Mm. Och det är klart att det man lägger energi på, det tenderar att utvecklas. Så lägger man energi på att liksom vara stilla och vara trött och tycker att den där tv-serien är viktigare än att man tar en promenad. Ja, då är det som gäller. Men om man försöker liksom se att, ja, men tröskeln är borta, den är inte så hög. Nej. Jag kliver ut över den. Och frukterna som du får ut då av träningen, vilka är de? För att det är kanske så att många då inte har fått smaka på de här frukterna. Nej. Om man dricker några glas vin så får man smaka på frukten direkt. Ja. Och käkar man en chokladask så får man känna kicken direkt. Men med träning så är horisonten och perspektiven lite längre. Ja, fast du får ganska snabbt effekt. Alltså. Ja, i alla fall att man blir trött. Nej, men du får frisk luft. Ja, men alltså... I början tar det emot, ja. Så för de som är otränade. Liksom. Ja, men man måste inte springa. Nej. Man måste ju inte springa liksom, hårda intervaller. Mm. I och för sig så förespråkar ju Anders Hansen det i Hjärnstark, ja, att det ska vara ganska hård ansträngning. Ja. Men, och det finns ju liksom rekommendationer att du ska röra dig 150 minuter i veckan i 30 minuters pass 5 dagar. Liksom, du kan dela upp dem i mindre och så vidare. Där du är ansträngd och så. Ja. Men många av de där rönen blir ju liksom hot för människor som överhuvudtaget inte rör sig. Ja. Det är väldigt få svenskar som rör sig så mycket som de skulle behöva. Extremt få. För det har blivit en konstig liksom klassperspektiv. Att förr så var det de välbärgen som var tjocka. Mm. De fattiga som var tunna. Mm. Och förr så var direktören rökte cigarr och var rundlagd och hade monokel. Och nu så är det direktören som kör liksom ultramaratonlopp. Ja, ja visst. Eller köper en hoj för 60 000 och lägger ner 4 000 på en bikefit. Men den som sitter ont i ryggen på en dålig stol, liksom, ja, det är nog bara, du får ett gymkort här. Liksom, istället för att köpa en ergonomiskt anpassad. Vi har ju mött det här. Liksom. Alltså någonstans så det finns ju massor med hjälpmedel för att människor ska röra sig. Mm. Och det viktigaste hjälpmedlet av alla, det är ju viljan, motivationen. Ja. Det är det så att man tränar upp den, dina viljemuskler som pojk liksom, var de samma då som nu eller har de liksom slipats? Det höll ju upp ett decennium ändå. Och jag brukar känna att om jag var förkyld eller sådär, man slutar träna. Så precis som alla andra så faller man ju väldigt fort liksom tillbaka och man kommer inte igång lika snabbt. Nej, men man vänjer sig väldigt lätt till det livet man har på något sätt. Va? Så det är klart att om man inte rör sig så är det ju ganska behagligt att inte behöva göra det. Varför ska jag röra på mig överhuvudtaget? Mm. Men om du och jag som vet hur skönt det är att ha en viss kapacitet liksom, så är det klart att det är inte så svårt att motivera sig till att faktiskt röra sig på den nivån som krävs att man ska upprätthålla det. Och idag är det många fina modord. Vi har grit. Mm. Grit som man använder liksom det här att hålla fast vid och genomföra saker. Det är mynt och snöbegrepp. Vad är grit för dig?
Ja, jag funderar en del på det begreppet där, men nej, men det är väl ihärdighet någonstans, va? Men jag återkommer så mycket till begreppet meningsfullhet liksom. Mm. Alltså meningsfullhet, det är klart att du kan träna för beachen så, va? Men det blir så himla det kan ju vara så att det är din nyckel, mm, att träna för beachen. Mm. Men ja, jag vet inte. Mm. Det finns ju andra och grit, som du säger, om det nu är ihärdighet att liksom att vara att någonstans vara ihärdig och så. Vissa ord klingar ju fel för vissa grupper. Mm. Alltså jag tror ju när jag kommer ut och visar min olympiska guld, om jag gör det, mm, håller upp den, så tänker folk, jag är inte intresserad av idrott. Ja. Jag brukar tänka på det liksom så här, vad har man för roll när man möter människor? Mm. Men jag är en vanlig motionär liksom. Ja. Nu har det utvecklats en del, så nu har jag blivit en så kallad elitmotionär för tillfället. Mm. Vilket jag tycker är jättespännande och kul. För det väcker upp väldigt mycket såna här gamla ångestminnen. Nej, det finns ju ett blandat. Det vill säga att en prestation som är liksom lite utöver det vanliga, ja, utifrån min nivå, den är ju laddad med både liksom den här positiva motivationen att jag vill. Ja. Men det finns ju också en liten ångestladdning där man känner, vad händer om jag inte klarar av det? Ja. Så, va? Så, och det är ju en spänning som finns där, va? Men det motiverar mig ju till att träna. Ja. Och... Men det är inte nyckeln för alla som behöver röra sig. Och jag har mitt lilla filmprojekt. 125 filmer med världens mest inspirerande människor, däribland du. Mm. Och kanske målintervjun vore Elon Musk. Och sen har jag mitt lilla smyckesmärke med export till 10 länder, liksom, småskaligt. Ja. Och drömmarknaden vore i USA, liksom, en gränslös marknad. Mina målsättningar, vad skulle du kunna ge mig för råd från utifrån idrottens värld? Var ska jag kunna få en andra andning och liksom ta OS-guld i de här två delarna? Ja, men det beror ju på vad du har för personlighet egentligen. Du verkar ju liksom vara full av energi och liksom driva dina projekt. Men det gäller ju att ro dem i mål. Mm. Det, alltså, nu vet jag för lite om dig. Men det är klart, om du har 10 projekt. Mm. Och det visar sig liksom att allihopa är lite grann så där på väg någonstans. Mm. Ja, då ska du nog bestämma dig för lite färre. Som du tar i mål ordentligt, tänker jag. Mm. Men du kanske tar i mål allihopa. Det finns ju de som är fantastiska på det sättet. Och det kanske du är. Men liksom, många gör ju så tusen saker och så blir det ingenting av något. Mm. Och då gäller det att koncentrera sig på några få saker som man gör bra. Mm. Istället för att göra allting lite halvdant. Fokus. Ja, och då återigen liksom, vad är mest meningsfullt av det här jag gör? Mm. Mm. Och det tror jag då måste man gå till sig själv inombords och fråga sig, ja, men vad tycker jag är meningsfullt? Det kanske inte är det jag tjänar mest pengar på, utan det är det jag brinner för mest. Mm. Det här, man kanske är liksom, man känner att det här gör mest nytta i för andra människor. Ja, men det är det jag vill göra. Mm. Ja, men grattis, säger jag då, för då kommer du göra det väldigt bra. Mm. Sen kan det i sig generera någonting tillbaks till dig som är fantastiskt. I känsla eller ekonomi. Jag är ju dålig på att omsätta liksom mina saker till ekonomi på det sättet. Men att man gör saker. Jag gör saker som jag känner ger någonting tillbaks till mig som känns bra. Mm. Känslan av flow. Det är en av de där njutningarna. Liksom, och det är också ett begrepp som då är myntat ganska nyligen. Mm. Vad är flow för dig liksom? Och när upplevde du flow? Det är väldigt få tillfällen där jag kan säga att jag upplevt flow. Jag berättade ju förut om ett tillfälle i Vilsa skogen. Liksom,
där jag efter passet känner att jag orkar hur mycket som helst. Det är klart att under det passet så har det ju varit en fantastiskt fin känsla. Mm. Men flow är ju lite grann, det handlar ju om att ligga någonstans rätt utifrån prestation. Alltså, det finns ju, Csikszentmihalyi som myntade det här begreppet har ju liksom, det finns ju grafer med axlar och så. Och det är klart att det är ju väldigt svårt att liksom teoretiskt rita upp var man ska ligga någonstans. Mm. Men det gäller ju att våga utmana. Att stöta lite grann mot sin övre förmåga, men inte ligga där hela tiden. För då blir man, om man hela tiden förväntas, kanske av sig själv då, prestera över sin förmåga, då kommer man antagligen uppleva stress. Men att stöta upp där, för att liksom känna på, så att säga, hetluften, det kan ju vara en fantastisk känsla. Så det skulle ju kunna vara flow på det sättet. Alltså. Om du skulle få mynta ett begrepp då? Gustafssons? Ja. Vad skulle det vara för dig? Vad tycker du liksom är essensen av han myntade flow? Ja, men det är ju extremt svårt att säga så. Jag har inga begrepp på det sättet. Jag känner inte att jag har det. Mm. Jag har en helhet liksom. Det jag placerar den enskilda individen möjligtvis tillsammans med andra i en situation. Mm. Alltså det är min bild av det jag pratar om. Sen kan det vara långsiktigt, det kan vara målinriktat, det kan vara visionärt, det kan vara kortsiktigt, det kan vara olika områden, det kan vara stort, det kan vara litet och så vidare. Men att man befinner sig liksom i situation. Det är ju det begreppet jag lånat av Kjell Gredius från hans föreläsning. Mm. Men jag gillar den föreläsningen så otroligt mycket då. Du kan sno hans begrepp där och det blir Gustafssons. Jag är alldeles för noggrann med källorna. Runner's high. Ja. Det är någonting som jag har väl sprungit för korta intervaller liksom, för jag har aldrig fått den där superkicken under själva löpningen. Nej. Under själva träningen. Nej, jag tror inte du ska springa intervaller, då ska du liksom mala på. Ja. När har du upplevt de här bitarna? Alltså jag har, om du pratar om runner's high, så jag minns det, jag kan inte säga när det var. Början på 80-talet. Jag minns, jag hade tränat på dagen, troligtvis tränat på förmiddagen, troligtvis tränat på eftermiddagen. Ganska tuffa pass. Jag levde ju för idrotten då. Mm. Jag går ut klockan 8 på kvällen, springer i Vilsaskogen. Inget intervallpass, utan det här handlar om en kvällsjogg efter dagens träning. Och jag bara fortsätter. Jag bara fortsätter och fortsätter. Och fåglarna kvittrar, jag hör dem någonstans långt borta och till slut så försvinner de. Mm. Och jag bara om du frågar om det här med runner's high eller flow. Alltså där, vid det tillfället, någon gång i början på 80-talet på den här kvällsjoggen innan jag ska gå och lägga mig på kvällen. Och varför upplever du liksom inte det på varje vecka? Nej, men det kom bara. Är det individuellt så? Ingen aning. Jag minns att det kom där. Ja. Då. För jag skulle vilja känna det där varje morgon. Ja, liksom. jo, men det... Det, så det kan man inte förvänta sig. Nej, jag tror inte det. Och endorfin... Jag tror inte man kan... Alltså, det är lite grann så här... Det finns ju... vad är det Tranström skriver? Vinden i skogen, sattes nej, i mun. Nej, i skogen finns en hemlig glänta som bara kan finnas av de som har gått vilse. Mm. Och det är lite grann det där att om man söker för mycket efter den här fantastiska känslan så kommer man att missa den. Ja. Det är för att den kommer när den kommer på något sätt. Ja. Och jag tror att många gånger man har för stor förväntan på att man ska liksom känna på ett visst sätt. Låt det komma. Någonting som har infunnit sig för mig efter nästan varje då löptur, det är när man sitter ner liksom innan man duschar så där, man snurrar av sig skorna och man känner det sköljer över en, lugnet liksom, som precis som alkohol ungefär, som bara sopar bort all stress.
och alla problem. Mm. Och i den här boken liksom Järnstark så säger hon också att det är ofta ett litet tag efter han sprungit. Mm. Det är då det liksom det bara rinner på. Ja. Och jag önskar att den där känslan kunde få delas precis som alkoholen, för det vet ju de flesta hur den, vilken inverkan den har på. Och därför så går det bra överallt i hela världen liksom. Men den här känslan av träningen, av endorfinerna. Ja. Ja, men jag kan säga, ja, alkoholen vet jag inte. Det jag tror att ja, det är ju liksom up and down på något sätt, va? Så kanske. Men om du om du åkt långfärdsskridsko en hel dag och så kommer du till hotellet, om du har den lyxen att du liksom du åker inte till bilen och tar bilen hem, utan du åker till hotellet och bara bastu, tar ett isbad och sitter ute och bara liksom det är nollgradigt ute och du sitter och bara med en handduk runt midjan och snackar med en kompis, och så känner du liksom att det är alldeles tyst och fantastiskt. Det är en ganska skön känsla liksom. Jag vet, vi kom till Fagerud utanför Jönköping, eller Enköping, med ett gäng holländare, och så badade vi isvak och så satt vi där liksom. Jag vet, det är magiskt. Mm. Alltså någonstans, du har liksom det här lågintensiva arbetet hela dagen och så bara total avslappning. Mm. Det är himla, och du sover ju så fantastiskt gott. Det långfärdsisen är väldigt meditativ. Ja. Alltså långfärdsisen, om det är bra isar, du har koll på det, du behöver inte känna någon rädsla, du har en bra guide kanske, du liksom bara du klapprar på liksom. Mm. Jag har många sådana tillfällen som man skulle kunna prata om liksom, när man, man bara känner liksom att det börjar bli lite mörkt kanske. Det är fantastiskt. Det går liksom inte att beskriva. Vad är det för känslor du har? Nej, det är bara fantastiskt. Ja. Svart isen under. Ja. Stjärnbaneret ovanför. Ja. Det är ett bra sätt att närma sig din sport. Ja. Att uppleva glädjen i skridskoåkningen. Ja. Som ledare, du har varit igenom en hel rad av olika idrottsledare. De som är idrottsledare idag, knatteklubbar och liksom små föreningar. Och jag var på bröllop nu i helgen och det var fullt av engagerade. Det är liksom lite som frikyrkan. Det är hela hjärtat är där liksom, och klämtar. Och det är svårt för de som står utanför riktigt att kunna liksom se, men det är en enorm kraft som läggs in i föreningslivet. Mm. Vad kan du ge för råd till ledare, ideella ledare inom idrottsledare? Alltså generellt sett i ledarskap så tänker jag så här att vara närvarande är ju extremt viktigt. Då kan vi prata om toppchefer och idrottsledare. Och skulle jag titta tillbaka på de goda ledarna som jag har haft, så måste jag säga att de goda ledarna som jag haft, det har varit en total närvaro. Mm. Alltså att vara närvarande. Att liksom, och det behöver inte betyda att de sitter i samma rum. Mm. Utan de är med dig på din resa. Mm. Du kan lita på dem på något sätt, va? De kommer finnas där. Och sen att man lever som man lär. Det är också viktigt, va? Mm. Säger man en sak så gör man det själv. Mm. Man kan inte uppmana ungarna att de inte ska svära och sen står man och använder svordomar själv när man pratar med dem. Kan man, det som du har lärt dig i idrotten, om man översätter in det i din familj. Jag har 5 barn som jag ska leda. Mm. Även om det känns som de drar runt på mig nu mest. Men vad kan man dra för lärdomar där? Att leda, att inspirera små barn? Ja, det är ju oerhört lätt innan man själv får barn att veta hur man ska göra. Ja. Och väldigt utmanande när man själv har barn att försöka uppfylla det som man en gång trodde var det rätta. Ja. Det får bli mitt svar nästan, för att det är ju men även där liksom närvaro och leva som man lär. Aha. Alltså du är ju en vad säger man, role model, alltså för dina barn. Har du något och det är inte lätt.
man blir ju utmanad. Mm. Min son är 18. Speciellt om man är rödhårig kanske. Alltså, ja. Passion. Du, har du något motto eller någon levnadsregel? Nej, att vara ärlig. Mm. Ärlig mot andra, ärlig mot dig själv. Ja, ärlighet liksom. Det kanske låter också lite klyschigt, ärlighet vara längst. Va? Men att för mig känns det väldigt bra att vara ärlig. Ja. Det är viktigt. Du, när blir du arg då? När tänder du till liksom? Nej, men orättvisa. Alltså det kan reta upp mig. Om jag märker att folk blir... Att man blir orättvist behandlad på något sätt. Det gillar inte jag. Du har varit runt på otroligt många platser och tävlat och tränat. Och så. Har du någon favoritplats som du kan dela med dig av som vi borde besöka? Ja, men jag är ganska nära så där i jag kan ju tycka liksom att och det är en svår fråga. Man skulle kunna säga den svenska fjällvärlden. Men är det inte liksom de norska fjällen ännu häftigare med fjordarna och alltihopa det här, va? Men där har jag aldrig varit, så kan jag säga. Ja, nej, men jag tycker ju någonstans liksom att jag hade inte varit uppe i fjällen på väldigt länge. Och så för något år sedan fick jag möjlighet att åka mig upp till Kebnekaise. Mm. Och Kebnekaise fjällstation var ju fullt med folk. Och liksom, det var inte fjällen för mig riktigt så. Men när jag minns i Nikkaluokta. Väldigt god mat, fin lägerbrasa i alla fall. Jo, men det är inte, för mig är liksom fjällen mer liksom jag och naturen. Mm. Men jag minns när jag hängde på mig ryggsäcken och började promenera. Liksom, och jag kände liksom den här känslan av att wow, det var så här det var. Det var så otroligt skön. Det var som att allt det andra bara sköljde bort på något sätt. Mm. Det var väldigt, väldigt fint. Mm. Det var en otroligt skön känsla. Liksom att om man tar kontrasten mot allt det andra som liksom tuffar på hela tiden. Ja. Att få komma ut och bara känna... Så här. Mm. Och jag tänker liksom någonstans att... Ja, men tänk att få ta ut... Och det kan man ju göra. Ta ut någon ledningsgrupp. Mm. För att få ett annat perspektiv än det man upplever när man sitter på sin vanliga stol. Och ser sin vanliga person mitt emot. Och tänker samma tankar som man tänkte förra gången. Att få komma ut och liksom... uppleva någonting annat. Mm. Och den stora utmaningen då, efter att ha gjort den här lilla resan, ett par dagar kan ju räcka liksom, bara för att känna att det finns någonting annat än det vanliga konferensrummet. Den stora utmaningen är att, vad gör jag med alla mina tankar som nu väcks? Mm. Det är precis som när du håller ett föredrag. Får man gå i terapi som resten av livet? Nej. Om man varit i fjällen? Nej, men det gäller att samla ihop det någonstans. Det är för att du kommer att få en helt annan dialog, tror jag, än vad du har i det vanliga konferensrummet. Mm. Och den dialogen kan ju vara fantastisk utifrån ett utvecklingsperspektiv. Mm. Och jag tänker liksom att, ja, men är det inte det vi söker då? Mm. Sen kan det ju finnas det kan ju vara så, nej, vi har vår plan som vi måste hålla och nu är det här som gäller och så vidare. Oh, okej, okay, I'm sorry. Men jag tror att det finns väldigt många som skulle kunna ha nytta av att liksom få uppleva någonting annat. Mm. Man åker på en konferensanläggning. Mm. Ja, den kanske är ungefär lika som den andra. Eller så är den lite mer fantastisk än den andra. Mm. Och det var bra mat där, men det var också bra mat på det andra stället. Mm. Men här kommer du ut och kanske sitter med trangiga kök och liksom... Ja... Du vet, du får ett annat perspektiv. Mm. Du har en annan dialog. Och är det du söker? Ja, men wow, grattis. Mm. Vi hjälper er att sortera in det. Liksom. Sarek. Bäst i världen. Ja, visst. Det är långt bort bara. Men vad jag menar är, jag sitter inte och försöker marknadsföra. Men jag tänker att för mig... Det är gratis också för en nationalpark. Ja, men för mig var det så här att om vi skulle backa tillbaks till den här 87-88 säsongen som var min höjdpunkt. Så innan jag liksom åkte till Tyskland i början på oktober, där man skulle börja möta konkurrenterna, där man skulle börja träffa alla, då åkte jag upp till Vålådalen. Mm. Jag var uppe i Vålådalen 4 dagar och bara njöt av att liksom
få ett helt annat perspektiv än det jag hade hemma. Där jag liksom tränade, följde programmet. Här var jag uppe liksom i friheten. Och tog med mig liksom de här enormt starka tankekrafterna in i säsongen. Så att jag menar, det finns ju liksom, det finns ju en kraft i naturen som är väldigt outnyttjad i många sammanhang. Hur ska vi betrakta skridskosporten för att liksom njuta av den bäst? Och vilken sport tycker du är roligast att titta på själv? Det är lite som att... Ja, och jag tycker att det är kul att se liksom, jag tycker det är kul att se utförsåkning, jag tycker det är kul att se liksom alla de disciplinerna, jag tycker det är kul att se längdåkning på skidor, jag tycker det är kul att se, jag tycker att det är nästan lite roligare att se en skridsko. Jag tycker det är kul att titta på fotboll när vissa lag spelar, jag tycker det är kul att se liksom många idrotter. Jag har väldigt svårt att välja en favorit. Så då. Jag har sett så oerhört mycket i OS-sammanhang så att jag vet inte vad som är liksom det mest fantastiska. Och hur ska vi njuta av skridskor? Det är en lite speciell sport. Ja, det är liksom inte 100 meters lopp. Det är en lång resa idag. Därför att förr, då såg folk tjusningen i det. Då satt man och skrev varvtider vid radioapparaten. Ja. Man satt och skrev varvtider framför tvn så småningom. Och det är ju helt borta idag. Du behöver inte liksom bemöda dig att göra sånt. Utan idag ska man ju lära sig att det finns. Om man är svensk. För det finns ju inte. Det visas kanske några varv under ett var fjärde år. Ja, precis. Så att det är en ganska stor fråga. Hur ska man lära folk och vad är det de ska se? Ja, de ska se poesin i det liksom, njutningen. På tal om poesi, vad tycker du bäst om att läsa? Du har berättat om Hemingway innan. Vad är det som man inte får missa innan man lägger sig på huvudkudden? Jag vet inte. Nu sista åren har jag varit dålig att läsa. Det är väl Järnstark som är sista boken som jag läste igenom då. Men då är det inte skönlitteratur. Ett tag läste jag mycket Haruki Murakami. Jag gillar hans sätt att skriva. Det finns ju några såna där, ja. Men nej, jag är inte någon stor läsare idag. Om du ska skriva din biografi då, vad blir det mest spännande kapitlet? Ja, jag är lite fast i de här idrottsminnena på liksom, kopplat till liksom dagens situationer. Så det är ju, jag är inte någon skönlitterär skrivare så, utan jag är ju en situationsskrivare. Som kan fånga upp en känsla och utveckla den. Och gärna koppla den tillbaka till någon annan händelse i livet. Så då. Vad som skulle kunna vara mest spännande. Ja, det är ju alltid problematiken med när man skriver själv. Det vet man ju inte. Nej. Det... Men jag tror det finns mycket att hämta ifrån det jag upplever idag. Kopplat till det som fanns förr. Som jag tror att skulle kunna stimulera många. Och det är då året som blev ditt mästerår. Kan du liksom, kan du återuppleva det i framtiden, tror du? Ja, jag är ju inne i det just nu, fast jag är inne i det tillsammans med ett lag. I ett lite kortare perspektiv, men det kräver ju samma dedikation, samma engagemang. Egenskaperna hos en bra ledare, hos en bra chef. Vilka tror du är de absolut väsentligaste? Liksom? Hur kan man identifiera en... Ja, det beror ju lite grann på vad det är för grupp som man leder naturligtvis då, men idrottare. Ja, men jag tror ju att vara strukturerad tror jag är väldigt viktigt. Att man är tydlig. Att man är duktig att kommunicera. Att man liksom kan att man genom sin kommunikation också kan inspirera. Att man är eftertänksam och liksom kan framföra det man tänker på ett bra sätt. Så att man kan få de här idrottarna att känna liksom att de vill. Att man är en god talare helt enkelt. Att man också kan strukturera upp det på ett bra sätt. Om vi skulle få plocka hit två idrottare och sätta här borta i soffan. Fortsätta samtalet med dem. Vilka två skulle du vilja ta från världshistorien? Från världshistorien? Oj, det var en väldigt stor fråga. Som jag ska prata med, som jag ska leda eller som vi ska snacka med? Som vi ska snacka med och dela erfarenheter och upplevelser.
Världshistorien är väl typ de senaste 50-100 åren. Så att... Ja, precis. Ja, vilka tar man fram då? Nej, det går inte att plocka två. Vilka två skulle det vara? Oj, det är så lätt att missa de här. Michael Phelps, han leder i OS-guld. Ja, men det är nej, inte största. Han lockar inte mig på det sättet. Och Björn Borg, han leder i mystik. Alltså grejen är ju, ja, Ingemar Stenmark. Fast grejen är ju liksom någonstans att man känner ju de här personerna så väl genom alla skriverier. Att det är ju mer att krossa myterna i sådana fall. Ja. För jag tror att det finns väl historier säkert om vad som har gjort framgången som skulle kunna vara intressant att höra. Så det skulle vara intressant att veta liksom, ja men Stenmark skulle kunna vara en sån person. Mm. Faktiskt. Mm. I ett lugnt samtal. Mm. Som inte sker inför tv-kameror utan som är liksom... Mm. Nu har jag pratat med Ingemar i och för sig då. Alltså, men inte så mycket om idrottsprestation och så. Men, ja, men det är ju en person som jag ändå tycker skulle vara kul att liksom höra. Jag menar, han var ändå hyfsat mm. framgångsrik. Mm. Men det är ju, då är det ju en svensk. Det finns ju extremt många andra. Det skulle ju vara kul att lyssna på, alltså, få kliva in i Manchester Uniteds omklädningsrum under Alex Fergusons tid. Liksom. Ja. Fråga honom. Nu är han en idrottsledare, inte en idrottsutövare. Men det skulle vara kul att kunna försöka utröna vad som var hans storhet. Ja. Hans bok står i min sons bokhylla. Så jag i och för sig bara plocka fram den. Den är ganska tjock så jag tog att ta mig an den. Om jag stoppar 100 miljoner i näven på dig nu då, för att du ska bygga ett OS-guldteam i skridsko. Ja. Vad är det som behövs? Vad gör du för någonting? Hur attraherar du? Jag får börja med att bygga en bana, men det räcker inte 100 miljoner. Nej. Nej. Nej, jag tror vi skulle behöva ha en anläggning i Sverige. Det är nummer ett liksom. Ja. Jag tror du säger anläggning, räcker inte med lite is? Nej, bara. Det gör inte det. Du behöver ha en högklassig anläggning som har förhållanden som är så bra att det går att utöva snabb skridskoåkning. Och det har vi inte. Nej. Men det är så... Efter det så skulle du kunna börja plocka dit folk. Och jag tror så här, men det finns ju i Norge, det finns i Tyskland och det finns lite överallt, det finns i Holland och så. Ja, men jag tror att hemmaplan är en viktig faktor. Mm. Nu har du ju Nils van der Poel som är duktig svensk skridskåkare idag som tillhör, som skulle kunna vinna OS-guld om 4 år. Mm. Med rätt förutsättningar, framförallt om man själv vill. Mm. Men vi kan inte bara prata med en person. Utan om vi ska bygga flera liksom, då tror jag vi måste ha någonting som är ganska nära knutet till hemmaplan. Och vad gör du när du har fått din arena med då? Ja, det är ju att få tillräckligt många som är talangfulla, som åker. Så att det finns en möjlighet. Om vi nu pratar om att du ska utveckla en elit av dem. Mm. Så måste du måste ha en kritisk massa på något sätt. Hur många det är, det vet jag inte. Nu behöver vi ha ett gäng som är tillräckligt många för att, så att de ska kunna spåra varandra. Så att det finns en intern konkurrens som driver fram liksom resultat. Ja. Så intern konkurrensen är ju väldigt viktig. Ja. Utan den stora massan som fanns på den tiden som jag var junior. Med alla dessa åkare som stimulerade på varenda tävling. Liksom, att det, då hade man ju aldrig, tror jag, kläckts fram på det sättet som jag gjorde. Mm. Och sen då planen. Är det den som man liksom, den här, är det 4-årscykler eller hur lång tid tar det för dig? Ja, man kanske behöver ha en ännu längre plan om man ska börja från scratch liksom. Du måste ju vara väldigt tålmodig under ganska lång tid för att utveckla det här. Alltså och man får ju vara beredd på att det kan misslyckas. Det är ju ungefär som du anställer ett gäng säljare. Det är inte säkert att efter 10 år så är det inte säkert att det är de om du har 10-15 säljare så kanske det inte är någon som är kvar. Nej. Utan du har 15 nya. Är det liksom lättare att satsa mot ett OS-guld, tror du, som teamledare då? Eller är det lättare än man väl har fått att, liksom att, för att bygga för nästa? För det är som när man blir tungvärldsvis... Det är en oerhört lång resa, va? Det är ju det. Alltså,
från att du utvecklar talang, från att du liksom ser att det här är en talang, så ska man nog räkna med att det tar en, mellan 6 och 8 år ändå att bli så bra så att du har möjligheten. Ja. Så det är ju en lång resa. Thomas, viktigaste valet som du har gjort i livet då, och finns det någonting som du skulle, om du hade fått börja om resan liksom, som skulle gjort annorlunda? Ja, fast det med att göra annorlunda, det finns många sådana pusselbitar man skulle kunna konstruera på annat sätt. Så. Men viktigaste valet, det är väl egentligen att bestämma mig för att satsa. Alltså under sommar, höst 1986, att bestämma mig för att satsa mot OS i Calgary. Det måste jag säga. Det var ett, alltså vi tittar i ett idrottsligt perspektiv, så det är väldigt... ett väldigt viktigt val. Ja. För det gjorde att jag fick liksom, jag fick nå dit jag kunde. Ja. Jag kanske hade kunnat nått ännu längre, men jag nådde så långt som jag kände att nu. Ja. Sista frågan, Thomas. Viktigaste egenskaperna hos en vän, hos en kollega, hos en partner. Vilka är de, tycker du? Ja, att att vara tålmodig. Ja. Alltså någonstans, man har ju sina egenheter. Att, alltså någonstans se att det perfekta finns aldrig någonstans. Mm. Alltså att ha tålamod med den eventuella, så att säga, avvikelsen från den egna perfekta bilden. Ja. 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 För man har ju själv sin egenhet liksom, ja, naturligtvis. Det. Som man kanske inte alltid får reda på. Nej. Men som en, för någon annan tar om det för. Ja, nej, precis. Allra sista frågan, Thomas. Ja. Lycka. Vad är det för dig? Ja, men det är att kunna känna trygghet. Och framförallt att kunna känna trygghet i familjen. Ja. Tycker jag. Tack för att jag får känna trygghet här ikväll med dig. Ja, tack så mycket. Fantastiskt. Tack så mycket. Tack och lycka till nu och framöver. Ja, tack så mycket. Tack. Tack. Du är med. Tack.